Maskinen stötte inte till lekställningarna på den trånga gården och repade heller inte bilarna på parkeringen. Fastighetsbolaget Best Service hade redan under ett par års tid betalat Petteri lön. Ingen stor summa, men i enlighet med arbetsavtal och rådande lag. Petteri glömde inte bort att klaga över lite euro han fick varje gång det var lönedag. Han klagade som en riktig kar- tillsammans med de andra på det usla arbetet och sparkade till Bobkattens tjocka däck och skopa. På samma gång ville han stryka över skopan med handen och be om ursäkt för att den lilla traktorn liksom tycktes titta sorgset på honom och Petteri vårdade sin maskin ömt. Han höll den ren, sydde revan i sätet med stark tråd så att den knappt syntes och så installerade han en japansk bilstereo i förarhytten med cd-spelare som rymde en skiva och allt för stora högtalare. Basen dunkades och den överröstade motorljudet dum-dum-dum. Han bytte olja och filter redan innan det var dags enligt instruktionsboken och han lyssnade på ljudet från ventilmaskineriet och gnisslet från lagret i laddaren som förstföderskan lyssnar till babyns gurgel det var direkt vemodigt att lämna bobkatten i garaget under lediga dagar. Eller ännu värre, att lämna den stående på en obevakad parkering, där vem som helst kunde slå sönder den. Han led om någon annan körde den, någon som rev och slet i spakarna och lät motorn rusa. Petteri körde varsamt ut från gården till Nordsjöfastigheten. En liten bit park ingick också i bäst service Två lastbilar turades om att frakta bort snön. Volvon hade precis fyllt sitt flak och Scania var fortfarande kvar på föregående ställe.